Sådär, det där var den eh, teoretiska genomgången av vad ramverk är för något. Eh, så nu studsar vi in på den praktiska biten. Eh, jag har hittat på en layout och eh, den här layouten ska vi nu använda en del olika ramverk för att realisera. Eh, de eh, flesta, absolut flesta ramverken fått ML5 i alla fall allihopa som jag har valt de innehåller saker som gör att vi kan rita en layout på papper eller whiteboard eller liknande och sen så kan vi realisera den här layouten med hjälp av ett ramverk. Så det är precis det vi ska göra för att få en liten glimt av vad det här ramverket kan och inte. Observera nu att det jag använder i mina exempel är ungefär en promille av vad ramverken kan. Ramverken som jag använder i den här genomgången är stora och seriösa ramverk. De kanske inte väger in på många megabyte men de är väldigt gediget tillverkade. De kan hjälpa till med väldigt många olika saker. En promille av alla prylar som de kan hjälpa till med kommer jag använda. Så alla ramverk som, som jag går igenom kan betydligt mer än det jag går igenom här, bara så att ni vet. Ramverken uppdateras dessutom stup i kvarten så de till, det tillkommer mer saker och så vidare och så vidare. Men det jag går igenom är i alla fall en liten början på vad de här ramverken kan. Jag tänkte vi skulle ta och kika på några av de vanligt förekommande romverken, exempelvis Skeleton, Bootstrap, Foundation, Hot 5 Boilerplate. Ja, det är väl de i alla fall som jag tänker att vi kan ta och börja kika på i alla fall. Vi ska få en liten glimt av hur det kan gå till helt enkelt när man jobbar med romverk så vi tar väl och sätter igång.